Ett skott i taget. När jag säger stopp skjuter bara ett skott och du har 30 sekunder på det. Och ni kommer inte att se någonting på skärmen för nu är det dold markering för att göra det lite spännande. Någon skytt som inte är klar? Ladda! $15 sekunder kvar nu. Start!